tänker, åh nej, nu begynner talen först nå och så är det nattvärd och det blir långt och det är varmt och det är hemskt. Men jag lovar att jag ska vara kort. Okej? Men för vi går vidare så vill jag likväl att vi brukar ett par sekunder och hilsar på varandra, den som sitter vid sidan av eller bak eller så, mitt i värmen. Hvordan har du det mitt i värmen? Säg det till varandra och så ge ett litet kort enkelt svar. Hvordan har du det i värmen? Så flott. Härligt att säga att det är liv. Liv är det där, även om det är varmt. Någon har sagt de här orden. Man kan la vær å spise för det man har mistet motet. Och hvis man inte spiser så är det vanskelig att få motet tillbaks. Men hvis man spiser så hjälper det mig och fatta mot. Nattvärden är till för att vi ska samla mot. Vi tränger mot för att törra och se framöver. Och för att törra och se framöver tränger vi veta att vi har en framtid och vilken framtid vi faktiskt har. Nattvardsmåltiden är ett resemåltid. Det innehåller också framtiden. Båten. Båten var på väg över Medelhavet. Det blev en händelserik resa på många måter. Det var motvind, det gick långsamt, det var tungt, det var trögt. Ingen visste riktigt hur man skulle ta sig vidare. Båten var inte bara en vanlig båt som transporterade forskjellige ting, utan det här var en fangtransport. Fullt med fanger på båten. Och den som var ansvarig ombord var en kejserlig officer vid namn Julius. Och Paulus var en av fangarna ombord på båten. 276 stycken fanns det ombord. Man sälte och som sagt efter en tuff seglats så kom man fram till Kreta och de goda havner som hamnen hette. Och där tänkte man, men kan vi inte bli här för det? Säsongen för att sejla över Medelhavet var slut. Det var risk för stora stormar, det var risk för dåligt väder, det var risk för att man inte kom fram. Julius, som var ansvarig, ville vidare. Vi kan inte bli här. Det är inte bra med alla de fanger vi har. Vi måste sejla vidare. Paulus och sin sida varnade och sa, nej, men det är inte bra. Det är farligt att sejla vidare. Det kan komma stormar. Det kan komma uvär. Och Julius hörde. Och så om han likte Paulus. Paulus var en helt okej fange på en måte. Syntes han. Så finns det ju gränser för en romersk officer att lytte till en fange och ta tillvärre på det han säger och göra som han säger. Nej, nej, det gör vi inte. Julius ville hellre stole på kaptenen på båten. Och han sa, no problems. La oss fara vidare. Så de sejlte vidare. Och målet var egentligen inte att komma så långt. De ville bara komma till Fönix. Lite längre bort på Kretas sin kust. Och där skulle de övervintra. Men så sker det. Halvvägs dit så blåste det till att begynna med upp en svag sunnanvind. Och det är ju fint och flott. Och man menade att det är inte något problem, även om det är lite vanskligt att ta oss vidare, så går det så länge vi håller oss nära kysten. Men Paulus hade en riktig intuition. Det gick galt. Man kom aldrig till Fönix. Man hamnade mitt i det som fortsatt idag i Medelhavet kallas för nordostorkanen som kan komma till och slå till när som helst. Och på båten så begynte man att uroa sig för hur det skulle gå. Man kastade lasten över bord, man kastade chipsredskaper över bord, man miste fullständigt ämnen till att navigera. Man såg varken stjärnor eller sol på flera dagar och man miste faktiskt allt hopp om räddning, står det. Och så kommer Paulus med en uppfordring till och säger, icke ge upp, var vid gott mod, ingen ska miste livet. Och så fick han en dröm, Gud snackade med Paulus
och sa att ingen kommer att dö, alla kommer att överleva. Och Paulus sa det till dem, hallå, kom igen, det kommer att gå grejt. Men de trodde inte på honom. De blev bara mer och mer förtvilat. Och efter 14 dygn, alltså 2 veckor, så har de bara virrat runt på Medelhavet utan att veta var de är. 2 veckors dåligt väder. Wow. Kanske det vi vill ha och tränga, jag vet inte. Men de hade ingen möjlighet att se vart de skulle. Så efter 14 dagar så är det någon som sänker lodet och upptag. Åh, nu börjar vi närma oss land. Och så tog de det lite senare. Åh, och det var ju först en positiv förelse. Nå, vi kommer till land. Sen kom de på, åh, hjälp. Vi har ju ingen kontroll. Vi kan inte styra. Vi kanske bara blir krosset in mot klipporna här. Och alla var beredda för att förlata båten så fort det bara gick. Man gjorde klart med livbåten och allting. Men Paulus sa, stopp, stopp, stopp. Bli. Ska det överleva så bli. Icke ge upp. Och så prövar han att få dem att förstå att det finns en räddning. Och så kommer orden i Apostlenes gärningar 27, vers 33-36, som jag vill att du ska ta med dig idag. Mens de väntet på daggry så uppfordrade Paulus alla till att spisa. Det har gått utan mat i 14 dagar och väntet och har icke fått det minste i livet. Därför råder jag dere nå till att spisa. Det är nödvändigt för att dere ska bli räddet. Ingen av dere ska missa så mycket som ett hårstrå på hodet. Då han hade sagt detta så tog han ett bröd. Han bröt det i stycken och de spiste. Och alla fick nytt mod. Och de tog också själv mat till sig. De skönte att räddningen fanns där. Hoppet blev en verklighet. Nå blev det en verklighet för dem. Nå skönte de att de skulle bli räddet. Jo, när Paulus tog ett bröd, bröt det, tacket Gud och spiste. Det här är ord vi känner igen, inte sant? Han tog tacket, bröt, spiste. Det är de 3 av de grundläggande orden som vi brukar när vi begynner, när vi inbjuder till nattvärd. Måltiden här på båten med Paulus är inte nog för att på måte definiera som en nattvärd. Vi har inget vin och vi har inte någon fotfettning och jag är inte ute efter för att pröva att säga att det här var nattvärd eller det var icke nattvärd. Det är inte det som är poängen. Men en sak är klar från det som skedde. Att när Paulus däckte fram måltiden och de tog del av den så blev det en förändring. Mörker blev till lys, hopplöshet blev till hopp, hav blev land, kaos blev ro och stillhet. När de spiste bröd som blev brutt så fick de hopp. Mot till att möta framtid. De fick en framtid. Nytt hopp för alla 276 på båten. Så vi ser tydliga träck in i måltiden vi kallar för Herrens måltid. Och när vi har nattvärd så är det ofta så som jag sa i barnförtällningen också att vi minns. Vi har det för att vi ska minnas att Jesus har dött för oss. Att hans liv, hans gärning, allt det han har gjort för oss betyder någonting för mig. Att vi kan få ta emot hans frälse, ta emot hans nåde. Men det finns någonting mer i nattvärlden som vi ofta glömmer bort. Hoppet om framtiden. Vi ser liksom bara tillbaks. Men nattvarden ser lika mycket framöver. Det var ett framtidshopp för menigheten i Korint.
När vi läser där i första Korinthierbrevet 11. Detta bägaret är den nya pakten mellan Gud och mänsken, pakt som blir ingått via blodet mitt blir offret för dere. Varje gång dere dricker av det ska dere göra det till minne av mig, min lidelse och död. Riktigt. Och så fortsätter det. Därför, varje gång dere spiser detta brödet och dricker från detta bägaret, så förtäller dere världen att Herren led och döde för oss. Det ska vi fortsätta med helt till han kommer igen. Målet är Jesu igenkomst. Framtiden. Framtidshopp för de som mötte det i Korint, men framtidshopp också för disciplerna. Jesus säger, från och av ska jag icke dricka av denna frukten av vinträd för den dagen jag dricker den ny, samman med det i min fars rike. Framtid. Så Paulus lilla måltid, om man nu kan se det så, på ett nästan havererat skip var ett viktigt skritt för att nå trygghet. De mötte nya strapasser, nya problem på turen, men de hade en framtid. Du och jag är i samma situation som passagerarna på båten. Vi är på väg. På väg genom livet. Fysiskt så beväger vi oss framöver dag efter dag. Vi möter det. Vi minns vad som har varit. Yes, vi vet inte vad som ska komma, men det ligger där. Livets framtid. Ofta kanske vi möts av missmod. När vi... Åh, nej. Men vi är på väg framöver. Åndligt så är vi också på väg. På väg uppover kanske vi säger. På väg jämöver till himlen, till Guds rike. Och ofta under resan så får vi liksom stoppa upp. Och det blir, kanske vi upplever att det är tufft, det är vanskligt. Vi har forskjellige liv som vi lever, ikke sant? Och då kan vi komma samman här som en menighet. Och då säger jag till dig att genom måltider du tar del av idag, så kan du få nytt mot. Nytt mot att se framöver. Se det som en resemåltid som du kan ta med dig nästa uke, uken efter det. Se tillbaks på vad du har gjort idag. När du tar del av det Jesus har gjort för dig. Jesus säger, jag kommer igen. Och då ska vi få spisa samman med han på en anledes måte. Idag så är han med oss och önskar att du ska spisa. Han inbjuder dig till att spisa. Han vill att du ska veta att du har en framtid. Han är din framtid. Hans lidelse på korset är din framtid. Hans igenkomst är ditt mål och din framtid. Amen. Jag läser från Johannes 13. Då Jesus hade vasket fötterna till disciplerna och tagit på sig kappen, tog han plats vid bordet igen. Så sa han till dem, förstår dere vad jag har gjort för dere? Dere kallar mig mäster och herre, men dere gör detta med rätte, för jag är det. När jag som är herren och mästaren har vasket deres fötter, då skyller också dere och vaske varandras fötter. Jag har gitt dere ett förebilde, slik jag har gjort mot dere, skall också dere göra. Ett nytt bud ger jag dere, dere skall älska varandra. Som jag har älskat dere, skall dere älska varandra. Ved detta skall alla förstå att dere är mina discipler, att dere har kärlighet till varandra. Lik disciplerna är vi vasket hele, men vi trenger att vaske fötterna stadig veck. Stadig trenger vi att bli döpt på ny hver eneste dag. Idag inviteras vi till att ta del i en minidop, ett bilde på att Jesus renser oss för synd
och den helige ånd efterfylles. Vi inviteras till att tjäna varandra i kärlighet och ydmykhet. Vi visar likvärde det vi vasker varandras fötter och tjäner varandra. För de som önskar att ta del i fotvättningen är välkommen till det. Männena går till rum A i överetagen. Familjer och äktefäller går till rum F i överetagen. Och kvinnor går till rum N i underetagen. Alltså män rum A, familjer och äktefäller rum F och kvinnor rum N. Och för de som önskar att bli igen så visas det en liten video efterhand.